was glaube ich Regnas, ne? Ich wollte so Musik ist dann. Wenn das echt mal so Musik. Also nicht so ein Kollege, aber Spoiler fram, wenn ich will. Okay. The error is not good. Your son, James.
jag vet inte, alltså svart ser jag faktiskt skitcool ut, men röd också. Alltså röd ser alltid bra på bilar och svart också. Så jag vet inte. Så finns. Och vi måste vänta lite till. Let's go. Megan Boo. Bakom oss. Åh.
Alltså jag suger så. Alltså hur mycket bilar finns det? Jag ska bara gå till min mission. Oh, de andra mixed. De dickte cheese, dickte cheese, de dickte don. Oh yeah, de andra mix. Det är bara då. Oh. Vad är det? Fuck det, jag menar. Jag fast namn då, men ligger det. Spectator. Ach, is klaar met de spectator. De Diamond Castle Heist. Och nu behöver bara köpa en lägenhet och sen är jag. Jag tror det är ganska bra, du vet. Ja. Jag måste bara gå in i mission och köra mission, jag orkar inte. Alltså, det tar 100 år för man, alltså, att man ska komma in. Så att ha spelat det är skit långsamt att komma in i något innan. Hello. Do you speak English or Swedish? Where are you from? I said, where are you from? Are you from UK? Level are you?
gamet nu. Aj, nej. Give me headshots. Oh.
kommer det igen. Precis där! Vad är det här? Sådär alltså, det är hela tiden. Vi förlorar igen. Då ska man ta en grej. What the fuck? Allt det här. Du skulle kolla. Du fick tjej. Round 2, bro. Let's go, we have to win this game, bro. So.
fuck. This shit, I'm on. Come on. Oh, at it. Yes. We better do some cheating. I don't know what I should have done, because I don't know.